Alltså jag hade ju, en av mina första bilar var en 356 Porsche som jag köpte av en kompis för 50 spänn när han krockade den. Ja, då var det dags för del nummer 2. Förra veckan visade Kalle upp sin replika av en Auto Union från 1934 som han bygger. Och idag ska vi kolla på resten av grejerna. Du väljer lite udda bilar. Ja, det är väl roligare. Men du är inte så här som håller på med varken Volvo eller Saab, eller? Ja, jag kör ju Volvo till vardags. Så det får räcka med det. Hur funkar det då när du jobbar här? Jobbar du på flera projekt samtidigt, eller? Helst inte, men det kan ju bli så att man kommer till en punkt på ett projekt så... Alltså man gör någonting färdigt som man har tänkt sig att göra och så är det lite för tidigt för att gå hem. Då kan det bli något annat istället beroende på om jag har grejer till att fortsätta eller inte. När jag körde fast med den här Auto Unionen, Ja. Alltså jag har ju kunnat stått hos en kompis som har haft mekanisk verkstad, gjort alla delar, men nu sålde han firman alldeles för tidigt. Han frågade inte mig först. Så då har det här gått i stå lite grann, men nu har jag fixat nya möjligheter. Men under tiden så tänkte jag få göra något annat och då blev det den här. Vad är det här för någonting då? Det är en T-Ford 27 Doctors Coupé. Jag köpte ramen, det är ju det var en kille som hade byggt en sån här, skulle bygga en T-balja. Och så motorn hade jag ju i bra ha-förrådet. Vad är det för motor då? Det är en Daimler 2,5 liters hemimotor, aluminium V8. Jag var och hälsade på en man i ett helt annat ärende. Ja. Och så såg jag att den här stod inne i hans lada när vi gick och promenerade förbi. Så frågade jag om den var till salu och det var den. Så då fick den åka med hem. Kan inte vara bra för dig att komma till ett ställe där de har massa grejer? Nej. Man får försöka undvika. Så karossen köpte jag ju från Kvarnbergs. Och så har jag förlängt ramen och håller på att bygga om den lite grann så det ska passa. Men är det glasfiber det här, va? Det är en glasfiberkaross. Så att det kan ju vara ett kul litet bygge. Så jag håller mest på att skaffa grejer till och passar in grejer just nu. Men nu blir det nog stående ett tag. Vad är det här för någonting? Ja, det är en Simca från 1958. Den har stått i 40 år som jag köpte i höstas. För att jag såg att den var så fin inuti. Annars brukar ju gamla bilar som har stått i lador vara jättesunkiga inuti. Den här är ju fortfarande som ett par år gammal bil. Och sen har jag ju hållit på med en del Simker så att det var ju ingenting som var obekant. Den blev krockad på höger framskärm här, fick en smäll. Och det var inget strukturellt heller. Så smällen hade väl tagit här någonting. Och så blev det kortslutning i elsystemet så det brann upp. Så därför blev den väl undanställd. Det har varit mer jobb med elen än det andra. Så att, jag bytte skärm på ett par dagar, men jag har haft en kompis här som kan el. Och han har hållit på i 3 dagar med att få ihop elen i rattstången. Alla reglage sitter i rattstången på en Simca och det hade smält ihop kablar ända upp till tutknappen. Så att det fick han byta ut. Men nu funkar det. Ja, ratten är ju inte fastskruvade nu för vi måste ut och köra med den innan så att man får den i rätt läge. Det är det enda som är kvar. Ja, jag är själv förvånad över att den blev så fin. Det är originallacken på bilen. Och ändå har jag inte varit så noga med poleringen. Men den har blivit jättebra. Ja, ska jag lacka den till våren när man kan stå i ett öppet garage och lacka innan flugorna kommer. Det är en 1300 kubiks flashmotor kallar de den för. Och det här är ju då en special. Så den är på 8 hästar mer än standardmotorn. För att det var just en special och den heter ju, tilläggsnamnet var ju Montlhéry. Och det är ju en fransk racerbana. Vad tillverkades Simca någonstans? Den här är tillverkad i Sverige, i Nyköping. I Sverige? Ja, det hette ju Ana Motor.
Och sen köpte Saab det och så blev det Saab Ana och så, ja, på den vägen är det. Men på 50-talet sattes många bilar ihop i Sverige. Ana Motor satte ihop Chrysler-bilar också. Men annars är Simca från Frankrike. Det är började som en sammansättningsfabrik för Fiat. Och så blev de en egen fabrik efter kriget. Det är nästan lite lik en Amazon bakifrån. Det här är ju det gängse småbilskonceptet. Om du tittar på Fiat 1100, gamla Ford Anglia, det var lite det stuket över alla bilarna då. Mercedes 180 Bulle, den är betydligt trevligare än en Amazon i alla fall. Men det är ju därför att den är lite unik. Så att det är ju lite fascinerande att den enda rost jag har lagat på den här bilen, det är den här skärmkanten. Och det hade jag inte behövt. Men i och med att jag hade en reservdelsbil så tog jag den hela kanten från den. Men det är det enda jag har lagat i rost. Och så har jag satt på andra fälgar. Ja, breddade plåtfälgar ser det ut. Ja. Men du, det var ett roligt tanklock. Det är ju som han är Superman. Precis, eller Simca. Eller Simca, ja. Nej, men jag har ju den där bilen stående där. Den ska ju bara sättas ihop. Den är ju färdig. Men jag kommer inte loss. Men vad är det för bil? Ja, det är också en Simca. En till? Ja, men det är en 40-tals Simca som är gjord av Fasel Vega, så det är en aluminiumkaross. Så den har vi haft karossen av och lagat från botten. Så den har verkligen varit i atomer. Var hittar du den här bilen? Den hittar jag i Östersund som vrak för 10 år sedan. Så vi får se. Alltså, nej, jag har ju lite soft spot för de här sportvagnarna på 50-talet, de här lite mindre. Inte så små som små Abartarna, men så här mellanklass. Fiat hade ju en del fina sådana här och Italia. Så det är väl samma tradition. Håller du på med den här varje år då eller? Ja, nu har jag inte gjort någonting på 3 år. Varför stannar det? Varför det stannar? Ja. Ja, det står ju bredvid här ju. Ja. Det är mera kul och det är spännande att stå och skruva ihop den här autounionen och bygga den. Men jag menar, vi får väl se vad som händer. Den är ju vacker som den är när den står här. Visserligen har jag ju tält över den, men jag vet ju att den står här. Men hur har du fått tag på delar till en Simca? Ja, det är inte lätt. Så det har varit lite besvärligt att få tag i delar till den. Det fattas väl lite små saker fortfarande, men det mesta finns. Det fanns ju sådana här Simcor hela 50-talet som tillverkades olika årsmodeller. Men de här kom ju efter kriget, 47 kom den här. Men var Simca ett stort märke i Sverige på den tiden eller? Ja, det var det väl. Det är ungefär som engelska bilar var ju stora i Sverige på 50-talet. Det var ju fråga om, det fanns ju inte bilar att få tag i så man köpte vad som fanns. Den är ju liksom körklar. Det är ju samma motor som i den andra Simcan. Men här har jag gjort ett insugningsrör för dubbla förgasare. Det fanns att köpa till den då. Hur många finns det i Sverige av de här idag? Jag kan väl gissa 5 kanske. Finns det ju några cabrioleter också. Det har nästan formen lite grann som en Triumph eller en MG också. Ja, jo, men de stal nog friskt av varandra på den tiden. Vad har du gömt här i hörnet då? Ja, det är nog inte gömt, men det är som jag är rädd om. En Fiat 600 första årsmodellen som jag och en god vän hade tänkt att köra Mille Miglia med. Men det blev ju inställt på grund av coronan. Så att nu står bilen här och väntar på att komma ihop. Jag hade byggt om den till Abarth 56. Började ju han göra 750-satser att köpa till Fiat 600. Och så gjorde han några stycken själv med den här målningen då med pilen. Och så har jag kopierat
såna italienska fälgar. För det skulle ju vara 12 tum original på den här. Vad är det som gör att du gillar 600 då? Ja, men det är ju en liten pigg bil. Den är ju rolig att köra faktiskt. När det inte är 600 motor i den. Ja. För då är den rätt trött. Och det är väl det konceptet man går efter alltid. Liten lätt bil och mycket motor. Och här är ett billigt sätt att ha en liten rolig bil. Så att jag har gjort i ordning en 750 kubiks motor till den. Men nu vet jag inte om jag sätter i en lite större där stående. Gammeldags motor. Sportkupén. Så där är en färdig motor att sätta i den. Den har ett chassinummer under 7000 så att den måste varit gjord januari 55. Från början tillverkar de då och de börjar sälja bilen i april. Och den här är såld i Sverige registrerad i juni 55. Och den var förvånansvärt fin när jag fick tag i den. Det är inte mycket rost som är lagat på den här. Så har jag fått sytt upp inredning så att det är egentligen bara en lång weekend. För den är helt färdig under med bromsar och bromsrör och alla ledningar. Ja, det är de här som fanns bara 55. Det är lite skillnad mot de andra med de här små tuttarna. De fanns bara 55. Sen 56 kom de här. Och så blev det nya 57 igen. Så det var lite svårt att få ihop det här. Den här bilen har jag inte behövt köpa så mycket till. Utan den var nog relativt komplett. Men jag får se här gummilisterna för det är skjutfönster på den här. Så jag får se om de går att använda, de gamla. Ja, men du vet, jag har samlat delar till de här sedan 68. Så jag har ju sparat det som är trevligt. Bra att ha heter det. Jaha, okej då. Då säger vi väl det. Men jag ska se här. Nej, jag har inga fjädrar i den alls. Det är bara en gängstång som sitter där istället för fjäder. Det här är nog den höjden som jag hade tänkt att det skulle vara när det är klart bak med motor i. Men de har alltid varit väldigt roliga att köra. Jag har kört rätt mycket Fiat 128 och det tycker jag nog är en av de roligaste bilarna. Vad italienarna kunde göra tycker jag det är ju att det spelar ingen roll vad man satte 4 hjul på så var de roliga att köra. Så att då får jag se vad som händer för nu ska jag ju prioritera den andra Autounionen och ha den färdig först. Nu blir jag ännu mer fundersam. Här har du ett till projekt ju. Ja, men det är ett sånt där med ena armbågen. Lite då och lite då. Det ser ut att vara en bottenplatta från en bubbla, eller? Det är en bottenplatta från en 69 Volkswagen som är avkortad för att passa på en Porsche-kaross. En 356. Och hur kom den idén? En av mina första bilar var en 356 Porsche som jag köpte av en kompis för 50 spänn när han krockade den. Oj, 50 Så jag satte ihop den och körde med den ett par år. Så det var ju på det viset det började. Man köpte något gammalt skrot och fick man träna och svetsa och allting. För det kunde jag inte när jag började med den. Men jag kunde när jag var färdig. Hjälpligt. Och så drabbades jag av det här för några år sedan. Tänkte jag kanske man skulle ha en sån igen. Men då såg jag ju priserna var ju lite annorlunda. Så då tänkte jag att då bygger jag väl en sån här. Så att det här är ett sånt här projekt som när jag får tid och lust. Men jag har ju haft lust så långt så att bottenplattan är klar. Men är det här nya grejer du har köpt då? Eller är det här... Det ena gav det andra. Det är inte nytt allting. Va? Men när man fick blästrat framvagnen och allt sånt där så såg jag att det var dåligt. Och så blästrade jag en till. Och det är dåligt. Och så när man ska svetsa här nere, det sitter ju rullager där inne. Så att tänkte jag då är det inte lönt. Så jag köpte ett nytt stativ. Och sen köpte jag ju skivbromsarna men resten är begagnat. Den är kortad 300 mm. Och det har jag lämnat bort och fått gjort av en bekant. För han hade en jigg. Så att jag är säker på att den är fyrkantig så att säga. Så det gjorde han åt mig. Och med originalplåtar som är lite tjockare. Så det blev ju lite dyrare än vad det hade behövt. Men det får vara värt det. Men när ska den här vara klar då?
Ja, det har jag ingen aning. Det blir klart när det blir klart? Det blir just det. Ja, ett par år kanske så är den klar. Men gör du ett projekt per år eller hur funkar det? Det funkar inte alls utan jag håller på och så ibland tröttnar jag på ett projekt och säljer man det. Så att det vet man inte förrän det är klart eller borta. Växellådan är en scen, det är den sista Folka-växellådan. Och så köpte jag nya gummin till drivaxlarna, så det är inte nya drivaxlar utan att alltihopa är det gamla. De säger ju att ska man bygga en riktigt fin sån här så kan det nog kosta 200 000. Ja. Om man vill ha lite Porsche-detaljer på dem. För köper man bara blinkerserna kostar ju 3 000 kronor styck om man ska ha original Porsche-delar. Men 150 skulle man nog kunna bygga en billigare för. Ja, det är något amerikanskt kit som passar på dem. Så att det var alltihopa det var inte så dyrt. För det är ju just för att få det gamla bultmönstret med den stora bultcirkeln. Mm. För det vill man ju ha på en Porsche, för det hade ju Porsche på de tidiga modellerna. Det här ska ju bli en 53 eller något sånt. Vad saknas till den här bilen då? Ja, just nu tror jag inte jag saknar så mycket. Det är klart en massa små saker på karossen och sånt där. Men karossen har jag, motorn har jag. Så att det är nog det mesta är nog hemma. Men vad är det här för bil? Det här är ett hemmabygge från tiden innan det blev förbjudet med hemmabyggen i Sverige. En god vän som byggde den här 1965 på ett Triumph Herald-chassi. Och det var de åren när Ferrari GTO kom ut. Så han gjorde en plugg hemma i garaget från bilder. Och så blev den ju lite mindre naturligtvis. Och sen när han dog så testamenterade han den här till sin bäste väns dotter. Men hon efter ett par år insåg hon att hon inte ville ha den. Så hon hörde av sig, så fick jag köpa den. Och nu står den här och ska bli omlackad. Den är i trafik, så att den har varit i trafik sedan 67. Och när brukade du den här sist då? Ja, jag körde med den förra sommaren. Så att den går att starta och köra med. Men det är samma motor i den här också. Här sitter en Simca-motor i den också. För det är från hans gamla rallybil. Han körde rally med Simca på 70-talet och 60-talet. Men vad ska du göra med den här nu då? Ska den lackas om nu då? Ja, jag ska lacka om den. Den hade krackelerat i färgen. Men sen var det då en kompis här som tyckte han ville gjuta av den. Och då tyckte jag att då kunde han få göra jobbet med att ta av allting och slipa den och spackla den. Så får jag tillbaka en bil som är färdig att lacka när han är klar. Han håller på nu, det är han som har gjort det här. Så nu ska vi lägga på ett lager epoxygrund på den innan vi går vidare. Förhoppningsvis nästa vecka. Det blir stora bakskärmar med. De är väl lite för stora också. De är lika höga i den här linjen som på en riktig. Och det blir ju lite för mycket. Den skulle ha slutat här nere någonstans. Men det gör väl ingenting. Det är ju hans interpretation av en Ferrari. Ankstjärten blev väl lite oproportionerligt stor, för den är lika stor som på originalet nu. Så vi stod och diskuterade om vi skulle kapa ner den, men det drar med sig lite andra problem konstruktionsmässigt, så vi låter det vara. Så den får vara så här. Men vad tror folk att det är för någonting när de är ute? Ja, alltså det är inte två som har gissat på samma. Så att de är nog lika konfunderade som du. Det var inte stora dörrar på? Nej, det är det som är nackdelen. Den är inte lätt att ta sig in i. Den är ju låg, bilen. Ja du, man måste nästan sätta sig på en pall bredvid bilen och så sticka in huvudet och krångla in sig sen. Så det blir inte så ofta. Men jag tycker det är kul att lufta den någon gång. Och här har du Porschen. Ja, det är karossen till Porschen. Det är en tidig kaross. Det är mellan 50 och 55 den karossen fanns.
Nej, den har jag köpt i England. För jag tyckte att kvaliteten var lite bättre på den här än på de jag har sett på närmare håll. Det här får man en verkligt komplett kaross. Sen att jag inte är nöjd med lite små saker, lite här och lite där, det får man väl ta. Ja, det är 3 veckors leveranstid. Så han har ju formarna stående färdiga. Så att då skruvar de ihop en form om du beställer och så skickar de den till killen som gjuter. Den är komplett. Alltså karossen, dörrarna går att öppna och stänga och allting sånt där. Och motorrummet är klart, tanken ligger i den. Så att man fick mycket grejer för pengarna även om det var dyrt. Den fick jag hem i somras innan England stängde. Jag hade några goda vänner som var över och skulle leverera en bil så de tog den med sig hem. Hade de flera olika Porsche-modeller då eller? Ja, du har ju den som kom efter den här med helruta. Det här är Pre-A och sen har du A-modellen, B-modellen och C-modellen. Så det var 4 olika modeller på 356. Men jag vill ställa den på chassit innan jag börjar och passa in dörrar och luckor ordentligt. Så det får vänta tills chassit är klart. Helt. Så det får vi se när det händer. Och ju längre den får stå härda desto bättre är det. Ju mindre plast luktar det sen. Jag har köpt det jag ska köpa nu liksom. Man får väl avyttra någonting för att få tillbaks pengarna. För det är ju inte gratis att hålla på och leka. Men jag försöker få det att betala sig själv. Och än så länge har det gått. Hör du vilka fantastiska bilar du har? Ja, det är väl kul att du tycker. Jag är ju van vid dem. Ja, det här är udda, den här Auto-Unionen-bygget. Den skulle jag hemskt gärna vilja komma tillbaka och titta på när du är färdig. Det går väl bra. Vi kan ju tyvärr inte åka en sväng. Du kan köra, jag kan ju stå vid sidan om. Men vad det är häftigt. Får vi säga på återseende. Ja, detsamma du. Hej på det. Hej.